God morgon! Yes, jag har superlångt hår igen och det är så himla härligt. Jag har en fullspäckad dag framför mig. Jag och Mike åker till New York imorgon, så jag håller på att packa nu. Och vi ska åka och hämta 100 paket för samarbeten som vi ska ha med oss där. Och vi ska byta bil bland annat. Vi ska åka till Freelance Finans och kolla lite grann hur de har det där. Jag vill nämligen tipsa er om att ni kan bli egenföretagare utan att starta eget. Det tycker jag är superbra. Ni kan på så sätt bara hitta på en affärsidé och starta idag. Och det tycker jag är härligt, för jag är väldigt rastlös själv. Här håller jag på och packar mina nya Buffaloes från Junkyard, så snygga. Så jag har fått hem en outfit här från Missy som jag ska ha någon dag. Min reseoutfit med mina supersnygga jeansies. De här släpps nu 15 september har jag sett i Sverige, om ni är sugna. Här har vi ett mjukiset från Missy som vi ska på mina resor med Gucci stripes. Min nya Prada, så fint. Och en liten såhär gå ut på lunch outfit har vi här. Skor från Junkyard, snygga. Set från Mad Lady, Junkyard. Ja, ni ser, jag har börjat här i alla fall. Men nu börjar tiden bli knapp för att vi ska till Bavaria och byta bil. Så, det här är alltså bilen som vi har nu. Så ser den ut. Och nu ska vi hämta en bil som är blå och som har lite ränder på. Jag har fått en bild, så det ska bli spännande att se. Det är alltså så att jag har ett samarbete med ett företag i Uppsala som heter Bavaria. De finns runt om i Sverige och de distribuerar, tror jag det heter, Mini Cooper-bilar. Och jag leasar Mini Cooper. Och det finns en video som jag kan länka här nere där jag pratar om vad leaseskulle som du pruttar. Ja, det gjorde jag inte. Där ni kan lära er hur det funkar när man leasar en bil och hur skönt det är ekonomiskt eftersom att man har koll på sina utgifter. Men nu ska vi åka i alla fall och hämta ut en ny bil, och det får jag göra var tredje månad därför att jag ska visa er vad det finns för olika fina bilar. Så nu åker vi. Sista gången jag låser den bilen. And we're here! Tror du det är någon sån liknande sån här som vi ska ha? Kanske inte så där stor. Det är väl Clubman. Hallå! Är det Movistar? Du alltså, inte jag. Det var inte igår. Nej. Tja. Var på Grönan. Ja, just det. Det var det. Ja. Åka frittfall och grejer. Tja. Ha, nu antar jag att vi ska bli av med kabben. Ja, nu är det vinter liksom. Nu är det vinter. Ja, gud, det kommer komma nu. Så måste man ha tag. Nu blir jag nyfiken än vad det är vi ska hämta. Vi drar oss bort hit, tycker jag. Så här tror jag. Titta! Oj, vad fint med vitt tak. Visst, det här är det. Ja, gud vad fint. Det går inte helt ifrån det här med cab. Det blir en liten öppning. Okej. Okay. Panoramataket fungerar som så. Den främre luckan kan du få bak så att du kan öppna i stort sett 50%. Så det blir nästan lite cab-känsla. Ja, men lite cab. Du lurar på mig cab igen, ja, fast men det blir inte. Du är van nu, du måste ju ha cab. Ja. Så att vill man ha lite sol på sig så drar man bort jalusierna här inne. Och så kör man bak taket. Då kan du ha stjärnhimmel mitt i natten också. Älskling, perfekt. Alltså, så fin. Och så snygg blå färg. Ja, verkligen. Det är lite ljusare än den jag hade först, va? Ja, kan det vara det? Aningen, precis. Så att det här är mer metallig. Vet du vad det här är för färg? Det är som sån här som man åker i på Gröna Lund, du vet. Man, är det inte Pop-Expressen, eller heter det? Du vet, när man sitter i ett litet ägg och så åker man. Ja, just det. Då är det sån här färg. Ja, men det här blir så bra. Det är så härligt med den här luckan, kolla. Vi får se om jag kan hämta upp Mike här då. Är du med eller? Vet du vart vi ska nu, baby? Ja. Vi ska till Freelance Finans. Det är så sjukt för att Freelance Finans ligger, alltså vi bor 100 meter därifrån. Så i Uppsala ligger huvudkontoret och dit ska vi nu. Ja,
Är det nära? Ni har inte gått så länge. Du har ju varit hos oss. Ja, men jag har inte så bra lokalsinne. Alltså, så vi bor ju bara gatan ner här. Ja, men då så. Nice. Är det här? Här är det fast. Ja, det vi ska göra nu är att vi ska få gå in och kolla hur det ser ut hos Frilans Finans. Det var ju där allting började för mig innan jag startade mitt företag. Så jag vill helt enkelt inspirera er som har en affärsidé. Ni kanske vill klippa gräset åt grannen eller whatever. Ja, och då kan ni fakturera redan idag utan att ha företag. Så himla bra, så nu drar vi. Imorgon åker vi till New York. Tråkigt. Jag vill också. Ja, följ med då. Jag kanske gör det. Redigera lite vloggar därifrån. Ja. Här har vi Frilans Finans. Titta, mysigt. Värsta tak... Vad heter det? Vindsvåningen. Wow. Hej! Hej! Alltså jag tycker att det var mycket större än vad jag hade tänkt. Jag trodde vi skulle komma in till ett så här fyrkantigt vitt kontor med så här 10 dataplatser typ. Hur länge har det funnits? 1999. Det var ju verkligen tidigt med tanke på alltså affärsidén. Jag jobbade ju som artistbokare. Jaha! Sen så när de fick turnéer med andra bolag så ville de att de skulle sköta deras fakturering. Så det var ju så det uppstod. Det var ju poängen som kom på honom att det bara liksom... Det bara blev. Ja. Vad är det för olika avdelningar här då? Jag går runt och... Ja, det tror jag är bäst. Välkomna in till Frilans Finans, högkvarter, Uppsala. Ja! Vindsvåning, nyrenoverad, kanske, hey, vet hey. Inte, har inte så mycket koll. Här sitter två av våra kära klientstödare. Okej, okay, är det er man chattar med? Ja. Det gör jag mycket. Lisa, hur hej Lisa! Jag har ju sagt förut att en av de grejerna som jag tycker så mycket om i Frilans Finans är att det är så lätt att höra av sig, att man får svar direkt. Och nu får man liksom se dem som man chattar med. Tjena. Men vet, om man ska skicka in ett kvitto, man vet inte hur man ska göra avdrag eller hur ska jag göra med det här, jag ska resa dit, kan jag göra avdrag för det och så. Då är det de här man pratar med, så det är alltid kul att se vilka det är. Det är så härligt med Frilans Finans, man har liksom alltid som en mentor i chatten som man kan prata med. Fortsätter vi här, har vi vårt kära fikarum. Ja, oh, vad mysigt. Här kan man sitta och fika. Ja, nej, men så här sitter man, äter, käkar. Mysigt. Samma ord, fast i annan tappning. Jag blir sugen nästan att börja jobba här nu. Välkomna, ni kan jobba som klientstöd. Content influencers, alla frilansfinans. Ja. Is a great opportunity. Du skulle inte passa i klientstöd, älskling. Då skulle du bara, men fattar du ingenting? Jag skulle inte fatta någonting. Inte jag heller, för jag skulle inte fatta någonting. Skulle få då igen efter 2 dagar. Tålamod is key. Jag går och kör HR och konsult. Ja. Jag heter Christian. Hej. Nej, men sen har vi har det här och sen så är det en våning ner så där ekonomi sitter. Men dit går vi. Ja, dit går vi. Let's go. Är det där också ni? Mm, ja, det är det fast. Det är ju IT. Hej. Här är IT. Yes. Då vill du bara säga hej. Tack för all hjälp genom alla år när jag har fakturerat er. Tack så mycket. Det funkar bra. Jag är jättenöjd. Hallå. Hej. Vad gör ni på jobbet? Ja, vi sitter med ekonomin. Ekonomi. Ja, bokföringen. Ja, det roliga biten. För det är också så himla skönt, för att man behöver inte sköta någon så här, eller deklareringspapperna måste man skicka in, men allt sånt runt omkring, det fixar alltså de här duktiga personerna. Så det är jag väldigt glad för, jag som är så dålig på det. Så tack för det hörni. Är jag snygg? Så det funkar alltså så. Du fixar din egen affärsidé eller om du vill jobba med flera olika saker. Du blir medlem hos frilansfinans.se. Sen kan du börja skicka fakturor redan idag. Du får ut pengarna antingen imorgon eller om 5 dagar. Det bestämmer du själv. Du kan välja att pensionsspara. Du kan välja att lägga undan semesterersättning. Allt sånt är superenkelt i deras fakturaunderlag. Frilans Finans hjälper dig då att skicka ut fakturan så du behöver inte tänka på det. Det är också de som skickar ut alla påminnelser till företagen. För det vet jag som har AB att det får man sitta som en galning och skicka ut påminnelser innan företagen betalar ofta. Så att allt sånt sköter Frilans Finans. Dessutom hjälper de dig med alla skatter, deklarering och sådana saker som är skittråkigt. Och det finns den här fantastiska supportchatten där du kan fråga hur du gör med avdrag, hur saker och ting fungerar. Men om jag ska vara ärlig så är det väldigt lätt så att jag tror inte att du behöver någon hjälp. Då kan man tro att det här kostar miljarder för att Frilans Finans ska göra det här för dig. Men det är så här att de tar bara 6% av det du skickar på din faktura. Så att du kommer inte få några fakturor på pengar du inte har. Utan du betalar 6% av din inkomst till Frilans Finans för att de ska göra allt det här åt dig. Och det sköts helt automatiskt, det dras av från din faktura direkt. Så du kommer inte få några extra fakturor hem. Så det är helt automatiskt. Så gå in på frilansfinans.se om du vill börja fakturera utan företag idag. Puss!
Hej och välkomna till delsegmentet i denna vlogg. Det fina med Frilans Finans är att man kan variera sina yrken. Man kan vara pilot, man kan vara golvläggare, man kan vara webbdesigner. Man kan göra i princip vad som helst. Vill du se och inspireras av vad man kan göra på Frilans Finans? Var det där stage? Kolla på min vlogg, Stoffe Svärd på YouTube. Ha det gött. Jag länkar det här nere. Okej, då åker vi vidare. Hej då! Hej då! Vilken dag. Jag har varit och hämtat så mycket paket och gjort massor inför resan. Inte packat klart. Och klockan är typ 12 nu och vi reser imorgon bitti, så jag borde kanske vara mer stressad än vad jag är. Men jag är så ledsen, jag skulle få ett paket från Naked som inte hann komma med typ 10 outfits. Så ja, det blir att shoppa första dagen i New York. Vad synd. Hoppas ni gillar vloggen. I love you.